Varmt välkomna! Idag så blir det gaming och dataspel i stort fokus. Och vi är särskilt glada över att snacka med Paradox VD. Det blir också lite allmänna börsspaningar och kanske lite saker till orsaker till optimism denna sura, blöta börsdag. Det är onsdagen den 13 november. Stockholmsbörsen handlas ner en dryg procent. Och det här det är ju faktiskt EFN Börslunch. Nu glömde du säga att det är smörgåstårtans dag, Petra. Vi ska inte prata om det. Hörrni, väldigt roligt att höra att ha så roliga gäster här. Vegard och Ville tillbaka. Willem Guberg, Vegard Söranet tillbaka i studion. Och framförallt Ebba Ljungerud, varmt välkommen. Tack så mycket. Ni släppte rapport igår. Du ska få berätta om den. Men först har jag en fundering kring klimatet där ute. Det känns lite som att tonläget, Embracer, har fått kritik i en färsk analys som blev väldigt uppmärksammad. Dagens Industri har skrivit lite frågande om Paradox också. Är smekmånaden slut för gamingindustrin? Ja, men lite kanske. Det är en svår bransch att analysera. Och det är en bransch som har varit väldigt, väldigt populär. Länge. Vi som jobbar i den tycker att det är världens mest fantastiska bransch. Men den är inte alltid så lätt att förstå utifrån. Så att det är kanske lite så att det är lite mer balanserat. Men det är ju, för oss pågår liksom verksamheten som vanligt. Så att det påverkar inte oss så där jättemycket. Du har varit på plats ett år ungefär. Tycker du att det har varit en smekmånad den här tiden? Nej, men inte riktigt. Alltså, spelutveckling är aldrig smekmånad. Det är stora risker i projekten och det är många projekt och det är mycket att hålla reda på. Så att det har varit ett fantastiskt kul år, men jag vet inte om jag skulle beskriva det som en smekmånad direkt. Hur var rapporten då? Den fick ändå ett fint mottagande på marknaden. Jo, men vi är jätteglada. Q3 för oss generellt sett är väl inte, brukar inte vara så här våra rekordkvartal. Men vi har ju liksom en strategi som bygger på basspel och kontinuerlig utveckling av de där basspelen. Och den gör ju att även ett lite mer lugnt kvartal kan växa och se bra ut. Så vi är jättenöjda med kvartalet. För fråga, det har ju varit ett tema lite grann det här, de stora investeringarna både Embracer och ni gör. Ni gör ju lite olika typer av spel, men ni investerar hundratals miljoner i nya projekt och titlar. Och hur ska man som utomstående ha någon uppfattning om vilken avkastning ni kommer få på de här stora investeringarna? Hur ska man tänka? Och hur tänker ni? Liksom? Ja, det är ju en väldigt relevant fråga. Av 100 projekt vi startar så lägger vi ner ungefär 40. Och det hör ihop med att det världens bästa idé behöver inte alltid bli något bra när man väl börjar utveckla det. Det finns en magi i det här och det är artister och kreatörer som bygger det här. Det är liksom inte en exakt vetenskap. Så det vi gör är att vi försöker lägga ner de här projekten som vi inte tror på långsiktigt så tidigt som möjligt. Eftersom vi vet att de vi tror på kommer vi, just som du säger, investera hundratals miljoner i. Och då är det väldigt viktigt att de klarar sig. Sen lever vi på många spel. Vilket gör att det är en portfölj som vi kan balansera. Vi lever på att de behöver ju inte bli hittar allihopa. De måste klara sig och de måste leverera. Men vi är just i Paradox fall som gör så väldigt nischade spel. Många av våra spel är ju ganska små när man tittar på hur många som faktiskt spelar dem. Och sen är vissa av dem enorma. Men liksom, förlåt. Bra riskspridning. Ja, exakt. Och det är ju det som är för vår del då väldigt viktigt. Och sen har vi ytterligare en aspekt på riskspridningen, vilket är det att vi gör de här basspelen och sen fortsätter vi utveckla på dem många år så att det finns återkommande intäkter på samma titlar. Men 40% av spelen läggs ner. Eller era satsningar. Projekten, får man säga. Ja. Det här spelet Imperator Rome som fick ganska hård kritik i början. Det var kanske inte vad ni hade tänkt, men ni lanserade det och sen så har ni liksom fixat till det efter alltså det spelets gång. Ja, precis. Det spelet fick ju väldigt bra kritik av kritiker. Ja. Och sen när våra fans började titta på det så blev de besvikna på vad det var. Och det var ju såklart verkligen inte någonting som vi hade önskat. Vi vill ju bara göra ett spel som våra fans älskar. Så det var en väldigt hård smäll för oss, inte minst för teamet som liksom lägger ner själ och hjärta, och våra fans kan vara ganska tydliga i sin kritik, så det kan bli rätt hårda ord liksom. Men det som var bra för oss, det är att vi har den här jätteöppna och nära dialogen med vår community.
Så att vi har tagit till oss av varenda kommentar i genomgången och analyserad. Och vi har sen gjort flera uppdateringar av spelet. Och så nu så ser kritiken helt annorlunda ut. Mm. Och sen är ju då tricket att sen ska man då kunna bygga upp igen på det här. Och det är klart att det är svårt. Men vår intention är absolut att behålla spelet i katalogen och fortsätta utveckla på det. Mm. Vegard, vad tänker du när du hör detta? Intressant. Jag bara tänker, är det hur mycket skalfördelar är det i den här branschen? Jag bara tänker, det är väldigt många duktiga här i Sverige som kämpar mot de internationella stora aktörerna. Tror du på konsolidering här i Sverige eller branschen som... Lite beroende på. Alltså, vår mark, även om vi jobbar i Sverige, så är vår marknad helt global. Mm. Och det gäller inte bara oss, det gäller allihopa. Så jag tror att... Det är mycket svårare för en liten studio än vad man kanske tänker på. För att, ur ett likviditetsperspektiv är det ju hemskt. Man lägger ut alla pengar innan man får ut en krona. Och, som ni sa innan, risken är hög, så man vet inte alltid hur det ska gå. Så att ur det perspektivet kan man ju absolut se konsolidering för studios. Mm. Och sen från vårt perspektiv, när vi tittar på potentiella M&A-kandidater, så har vi liksom en ganska tydlig strategi runt att vi vill växa genom ökad kunskap och ökade resurser. Så att vi, till exempel IPN tittar vi gärna på, eller en studio som kompletterar oss kunskapsmässigt. Som de två studiosarna vi har köpt senast, det är strategistudios. Som är också, det är vad vi kan också, men bredda den kunskapen. Hur mycket spelar du själv? Ja, men ganska mycket. Mer och mer. Och sen har jag har faktiskt spenderat väldigt mycket tid det här första året med att spela. Så det har ju varit lite smekmånad, även om det är svåra spel. När spelar du då? Nej, men det är faktiskt... Ja, men för det är ju ett jättebra sätt att lära... Dels är det ett jättebra sätt att lära känna folk på kontoret. Men sen är det också ett jättebra sätt att förstå vad är det spelarna bryr sig om och vad är det de inte gillar och sådär. Så det... Nej, jag spelar alla våra spel. Man får inte sparken om man vinner. Med skiftande framgång. Nej, man bestämmer själv hur man vinner i våra spel. Så man sätter liksom upp sin egen strategi och bana. Mycket intressant. Tack så hemskt mycket, Ebba Ljungerud. Och lycka till med spelandet och med bolagsbyggandet. Tack så mycket. Tack så mycket. Ska vi kolla in rapporterna så länge, Petra? Ja, du har nu tittat lite grann på dem. Jag noterar bara, jag försökte få våra gäster att prata om dessa bolag som har kommit idag. Voi, elskotertillverkaren Vostok New Ventures, stiger lite grann. Och vi noterar att BTS är ju ostoppbart, denna framgångsmaskin på Stockholmsbörsen. Och med de orden så tackar vi för rapportkaffet och fortsätter snacka gaming istället. Nu när vi har värmt upp. Ni har båda fått lite blodad tand för sektorn, kan man säga så. Absolut. Alltså, trenderna i sektorn ser ju klockrena ut. Det växer organiskt och jag tror inte att det kommer att sluta, utan det handlar väl om att hitta rätt bolag och rätt kapitalallokerare i sektorn som kan få avkastning på de här investeringarna som man har så svårt att bedöma som externa och få ett förtroende för management och ledning. Det tror jag är väldigt centralt i de här bolagen. Mm. Jag vet inte om du håller med, Vegard. Jo, jag gör det. Men det gäller att liksom sprida risken på någon som har flera ben att stå på, många olika projekt, så man slipper att gå i den risken för succé eller inte. Det är så vi tänker. Och det har ni båda gjort på olika sätt. Ja, precis. Jag vet inte om jag ska gå in på mitt val i sektorn eller... Absolut. Gör det. Vi har då valt Stillfront som passar våran profil, för det är ett bolag som är... Det är en grupp av olika spelstudios och de har då investerat i en rad olika spelstudios, och det är strategispel, långlivade spel, free to play. Fantastiskt bra vinstutveckling, och när det gäller riskspridning så har du det största spelet är 14% av omsättningen ungefär, och i takt med att man förvärvar fler studios så sjunker beroendet av några fåtal spel då. Så att här har vi lite staplar på bolagets utveckling som ju har varit helt fantastiskt, och det som man missar här naturligtvis är ju att det inte är samma antal aktier 2019 som 2017. Man har ju åstadkommit det här också med att ta in nytt kapital. Ja, just. Men vinstutveckling per aktie eller kassaflödet per aktie, alla saker utvecklas i väldigt bra riktning. Och, jag tycker man kan likna det här bolaget vid typ ett Indutrade AdTech inom att förvärva spel. Man förvärvar till ganska låga multiplar. Man har en ganska sofistikerad syn på hur man förvärvar bolagen, vilka risker som finns i bolagen. Att det är långlivade spel med hög lönsamhet och väldigt trogna kunder som har investerat mycket timmar i de här spelen och i princip aldrig slutar spela spelen.
Och det är såna profiler som vi gillar. Det blir lite av det här återkommande intäkter. Och Stillfront värderas ungefär på 11 gånger rörelseresultatet nästa år. Och då är det ett bolag som växer 20% organiskt och har väldigt stor möjlighet att förvärva. Om vi då jämför med industriförvärvarna så tycker jag att det ser oerhört attraktivt ut i jämförelse. Det gör det ju. Vi har lagt Stillfront och Embracer i samma kurskraft. Det är ju samma upplägg, den här förvärvsarbitragekomponenten som är så kittlande som jag har sett länge. Vegard, vad tänker du när du hör Stillfront-utläggningen? Du har själv investerat i Embracer, gamla THQ. Gamle, ja, vi gick väl in i den i februari. Jag tror jag snackade om den sist jag var här. Men det är ju det här diversifierande som vi gillar med Embracer och en duktig vd. Vi gillar ju också att det kommer såna här negativa säljanalyser, för det är utmärkt läge för oss att köpa mer. Du blev inte orolig. Har du läst analysen? Ja. Det är ju svårt när du sätter London-grupper som ska försöka förstå svensk räkenskapsstandard. Det ska vara norman till det. Inte sant? Men jag blir ju lite ledsen för alla småsparare, alla som säljer av liksom, på såna som är tillfällen. De här shorterna har väl gjort sina pengar allerede, så de är ute sannolikt av den här aktien allerede. Men jag tror liksom man måste skilja där om bolaget är i en växt fas eller inte. Jag tror absolut de kan ställa om och bli en kassaflöde fas, men de är inte där nu. De ska växa både i egen utveckling och i förvärv, och det är den resan vi vill med på. Inte att de ska börja maximera kassaflöde på nåvarande tidspunkt. Lång graf, förlåt. Stillfront har faktiskt gått lite bättre om man tittar bara i år. Tror jag i alla fall. Men i det långa loppet har ju THQ Embracer haft en fantastisk resa. Kollar ni på båda de här innan ni valde, eller blev ni separata förälskelser? Alltså, i Embracer är det säkert ett fantastiskt case också. Men vi gillade riskprofilen bättre i Stillfront. Och där har du ett kassaflöde idag också. Inte lika stora investeringar i nya projekt i egen portfölj. Utan där handlar investerarna mer om förvärv. Vi tyckte riskprofilen passade oss bättre. Och vi är heller inga spelexperter. Mina barn spelar mycket. Jag spelade Commodore 64. Det är preskriberat nu. Så min kunskap om stora spelsläpp och hur det ska mottas, den... Jag är generalist och därför tilltalas jag av Stillfronts affärsmodell. Betydligt mer. Har de lite äldre spel också? Ja, alltså det finns exempel på spel som är 11 år gamla som växer 70-80% idag när man investerar i ny grafik och lite nya features och går från browser till mobilt och så vidare. Så att det visar ju bara att det finns lång livslängd i de här produkterna. Det är väldigt trogen kundskara som lägger 800 kronor i månaden på det här och investerat mycket av sin tid och pengar i spelen. Mm. Apropå risk, Vegard, du skickade faktiskt med hela fyra bolag inför programmet, och Embracer är en av de lite modigare betsen, eller roliga bolag som du har skrivit. Se om vi har en bild på det andra. Det andra heter Biotage. Kan du bara säga en kort mening om varför du gillar Biotage också? Ja, roliga bolag, det är ju smörgåstårtans dag. Så jag tänkte att ha med lite olika, lite tråkiga. Ja, just det, smörgåsbordet. Men Embracer gillar vi, som vi var inne på. Biotage är ju ett bolag inom medtech. De gör analytisk kemi. De gör industriella applikationer till laboratorier, bland annat automatisering. Och det vi gillar med den modellen är att det är mycket consumables i produktsetupet deras. Och nu kommer det en ny vd in, så lite frågetecken alltid när du får managementskifte. Men tidigare vd blir styrelseordförande. Vi tycker att det gör mycket spännande, speciellt inom biomolekyldel. Så vi tror på det bolaget framöver. Det är inte av de billigaste på börsen, absolut inte. Men vinsttillväxten har varit helt abnormal också över de sista 5-10 åren. Och det tror vi kommer att fortsätta. Och den rapporten ni kom med förra veckan var ju superbra.
Du har ju tråkigt bolag. Några tråkiga med också. Jag har två tråkiga också, så det är viktigt att balansera i portföljen. Men Duni, varför är de så tråkiga, tycker du? Men de, okay, Duni då, de har väl inte växt sån här jättemycket de sista 5-10 åren. Kanske runt 1% växt på topplinjen. Nu ser vi att den här bärkraftiga med mer bärkraftiga förpackningar till meal services och där börjar att växa. De gör ju sockerrör packaging och det växer 30%, så vi tror det är mycket på rätt väg i Duni. Vi har flaggat över 5% här nu nyligen och tror att det bolaget kommer och kanske få en ny era med en ny VD också. Ligger i tiden och så skulle vi gärna också sett att det har blivit lite mer kapitallätte och inte fokus så mycket på produktion som det har gjort de sista 50 åren. Vi ska vidga blicken, backa bandet lite grann och snacka börs i allmänhet så här på slutet. Det har ju varit ett fantastiskt börsår ändå, 2019, ska man säga. Ja, det måste man ju säga. Det har väl överraskat de flesta. Vegard tror jag skickade med den här grafen. Den är lite svårpenetrerad, så vi ska få en guidning här. Men 2019 pekar ju uppåt. Ja, vi brukar dekomponera avkastningen man får på börsen i tre element. Där vinsttillväxt, utdelning på basen din och reprising. Och ser man total return i år på det här visible index så har vi ligger på runt 27% i år. Och mestedelen av det kommer ju från vinsttillväxt och faktiskt också reprising. Och året här har varit unormalt, men förra året var också kanske unormalt med vinster som var relativt goda och prisingen som kom ner. Det vi tror framöver är att faktiskt att vinsttillväxten kan kanske komma ner, men vi tror att det är mycket som ligger till rätta för att prisingen på börsen faktiskt kan bli högre. Trots sjunkande vinster. Fortfarande billigt. Gitt i räntan jag har sett. Absolut. Håller du med om det? Jag hoppas att Vegard har rätt, men man ser ju hellre det sen året framför sig. Men vi har ingen så här superstark börssyn. Vi brukar inte ha det. Vi fokuserar bottom-up på bolagen, men jag hoppas Vegard har rätt i sin syn, börssyn. Vi kan väl bläddra vidare i vår graffest. Här har vi en värderingsgraf, Vegard. Du får förklara. Ja, det är lite tillbaka till det. Så börsen prisas idag på runt 16-17 gånger. PE mot snittet på runt 14-15. Och med de räntorna som vi ser här i Sverige så tycker vi det är relativt attraktivt. Och speciellt är ju när man snur på PE-talet och gör en earnings-yield tankegång så är ju den här på nästa graf här runt 5-6%, 5,7%. Ska vi bläddra lite trista sektorer, bank och sånt som drar ner snittet här, eller? Det har du. Ja, och det här är ju sånt som läget ser ut framöver med en vi går tillbaka till den dekomponeringen så förväntas det idag en vinsttillväxt på 7-8%. Den tror vi faktiskt kommer ner, men vi tror effekten av prising kan bli högre i tiden framöver. Jag har en graf till som visar direktavkastning på börsen också. Det var den jag relaterade. Just det. Jag vill avsluta med en annan komponent i den här mixen, och det är att vi har börjat få se ett par bud de senaste dagarna på Stockholmsbörsen och i Helsingfors. Är det starten på en trend, tror du, eller vad har du för reflektion? Nej, men alltså, kapitalet är billigt. Du har nya PE-fonder som har rest jättemycket kapital. Och i slutet på åren brukar det vara lite säsongsmässigt mycket bud. Jag tror vi kommer att se fler bud på nordiska börserna innan vi stänger det här året. Det är alldeles övertygad om. Nu har det varit mycket bud i byggsektorn, som ju bolag som kanske har uppfört sig bättre i den här konjunktursvackan som vi såg framför oss när vi skulle bygga mindre bostäder etc. Att de här bolagen i byggmaterialindustrin har klarat sig, vare sig de heter Lindab, Nordic Waterproofing eller de här exemplen här, så känns det som fler och fler. Ja, Ahlsell köptes ut förra året också. Mm. Så att, det är väl en sektor som kan få fler bud på sig, tror jag. Håller du med, Vegard? Ja, men jag delar betraktningen till Wille att kapitalen är billig och earningsväxten i bolagen är fortsatt earningsyielden är fortsatt bra, så det är många som också lite synergier på toppen så är det bra case för många. Kalas.
Vi får gratulera också till fin avkastning. Och 25 år har Oden pumpat in pengar till spararna. Ja, vi har firat 25 år. Ja. 25 år med tårta. Hörrni, och smörgåstårta idag, som sagt. Glöm inte det. Viktigt. Denna förlorade gastronomiform. Imorgon blir det life science och läkemedel. Då ska vi prata med Ulrika Bjerke och Mårten Sten. Häng med oss då 11.45.